Välkomna tillbaks från lunchen. Hoppas det smakade gott. Och alla ni som tittar, detta är alltså trygghetsseminarium som sänds live från Kalmar slott. Detta är ett arrangemang av Länsstyrelsen Kalmar och Länsstyrelsen Blekinge, brottsförebyggande arbete. Och nästa talare som vi har här på scenen har åkt hit från Skåne, Malmö, och kan fylla i den bilden som vi redan har nuddat vid lite grann idag om allt det spännande som finns i Malmö. Och vi har här då Anna-Karin Iverts. Du är docent, eller hur? Precis. Ja, i kriminologi. Och sen har vi då Marie Torstensson Levander, professor i kriminologi, Malmö universitet. Varsågoda. Hej. Tack så mycket. Tack. Vi tänkte nu att vi samkör det här lite grann, så får vi se på vilket sätt. Men jag börjar i alla fall, så får Anna-Karin fylla på eller hoppa in. Precis. När hon känner för det. Ja. Vi ska prata om trygghet och relativt brottslighet. Det är ju inte så att vi pratar om trygghet i största allmänhet, utan kopplat till kriminalitet. Exakt. Och en fråga är ju då Hur trygghet och brottslighet hänger ihop, om det överhuvudtaget hänger ihop eller på vilket sätt det hänger ihop. Det är en fråga som man kan diskutera. Och det här är ju ett område, åtminstone trygghetsområdet, som är ganska lite beforskat. Både i Sverige och internationellt, tycker jag nu. Alltså just i relativt kriminalitet. Jag har hållit på sedan det här berömda 90-talet som jag har hört rätt mycket nu. Hörde flera referenser till. Det var intressant, för att jag var på en annan konferens i tisdags i Helsingborg. Och då pratade jag om den kollegan som var med då. Just om 90-talet som guldåldern för brottsförebyggande och starten faktiskt på det trygghetsskapande arbetet. Vi startade just arbetet med att mäta trygghet då i mitten av 90-talet. I den verksamhet vi var då, som då var Polishögskolans forskningsverksamhet. Men det var då. Den är borta nu. Nu är vi i Malmö. Så, jag tänkte börja då och resonera lite grann om hur den här kopplingen skulle kunna se ut. Eller vad som påverkar människors otrygghet. Och det här är ju några olika påståenden om kopplingen mellan trygghet och brott. Och det första är väl en ganska vanligt påstående, nämligen att det är grov kriminalitet i samhället som gör oss otrygga. Och det är väl kanske svårt att säga, vi kan återkomma till det, men frågan är om det verkligen är på det viset. Jag är inte helt övertygad, och det är många andra som inte heller är det. Det andra är ju då till exempel att om man bor i ett utsatt område så är man otryggare än om man inte gör det. Om man är äldre så är man otryggare än om man är yngre. Och framförallt då i relation till att om man är äldre så är man ju vanligtvis mindre omfattning utsatt för brott än om man är yngre. Det är ju naturligtvis sant. Och det fjärde, det är ju då att det är massmedia som skapar bilden av otrygghet eller som gör oss otrygga. Det är väldigt svårt nu att säga om det är sant eller falskt, för det är ganska svårt att testa. Men gissningsvis så påverkar massmedia vår bild av omvärlden till stor del. Apropå då exemplet Malmö, så kan man väl säga att om man inte bor i Malmö som jag bor utanför Malmö, men jag läser om hur förskräckligt det är i Malmö, och det präglar, så är det. Jag som bor i Malmö går direkt i försvarställning istället och säger att så här hemskt är det absolut inte i Malmö. Jag är inte minst otrygg. Nej. Så att, ja, två sidor av samma mynt. Precis. Om man tittar då i olika studier som görs av trygghet
både i Sverige och i andra länder, så är det då ett antal faktorer som man ofta lyfter fram när man har möjlighet att svara själv, alltså att svara i öppna svarsalternativ. Vanligtvis är ju allting väldigt fast. Men vad man lyfter fram, det är då till exempel att det är obehagligare att röra sig i parker och liknande platser, framförallt gissar när de är avfolkade. Och det är en intressant iakttagelse, för det är precis samma, en av de faktorer vi lyfter fram när vi ska förklara kriminalitet bland unga, att man oftare rör sig i folktomma parker, idrotts- eller fotbollsplaner, andra publika ställen, därför att där är det ingen som kontrollerar vad man gör. Man kan göra precis vad man vill i princip. Och det är möjligt att det här hänger ihop, att man är rädd dels för att, ja, just för att det är folktomt, det är ingen som ser, men det kan också vara så att det här finns det någonting som påverkar rädslan. Så mörka och folktomma platser är ju också en variant på detta då. Sen de då så kallade utsatta områdena. Många är rädda, om vi tar Malmö, för att åka till Rosengård och gå in och handla i Rosengårds centrum. Precis. Om vi ber om, oftast när vi gör stora befolkningsundersökningar, så man får beskriva platser där man känner sig otrygg. Man får nämna platser. Och då i Malmö ser vi tydligt att de nämner just de som kallas för utsatta områden. Att oberoende av var man bor i stan, så, eller de som bor där pekar oftast inte ut de områdena. Men personer i andra delar av stan nämner det som otrygga platser i staden. Mm. Ja. Och det är också den där massmediala beskrivningen då. Sen händer ju en del saker också, det kan vi ju inte komma ifrån. Farliga personer, alltså personer som man upplever, antingen vet man att de är farliga eller så upplever man dem som hotfulla. Det är väl en av de faktorer i de serier av trygghetsmätningar som jag varit med och gjort som kanske förklarar mest av rädslan. Och det är ju ofta personer som man bedömer också som oförutsägbara. Man vet inte riktigt hur de ska bete sig. Man är rädd för att råka ut med någonting. Och där kan man ju också tänka på sina egna erfarenheter. Att man har en granne till exempel. Jag bor ute på landet själv, så jag är inte särskilt rädd där. Det är becksvart, men mörkret är inte farligt. Men de här personerna som kan finnas i miljön, de bedömer man som farliga. Och då är man rädd. Om det är rationellt eller inte, det kanske. Och det här, de här resonemangen om att det man är rädd för, det kanske inte är den grova kriminaliteten, för den ligger ofta en bit ifrån oss som privatpersoner, utan vad man är rädd för är just det som de, ska säga, de ordningsstörningar eller hur vi upplever olika typer av fysiska och sociala ordningsstörningar i den miljö vi möter i vardagslivet. Så vad vi ser när vi kliver ut genom porten kan då upplevas som otäckt, hotfullt, obehagligt. Och det kan ju vara då till exempel sånt som att det är skräpigt, det är nedklottrat. Här ser vi de här ungdomsgrupperna som driver omkring på gatan. Jag nämnde på lunchen här en gång när jag gick i Malmö en eftermiddag. Så kommer, emot mig kommer då ett gäng unga killar. Och unga killar är generellt är väl inte kanske farliga. Men då hade de också dragit ner sina mössor så här då, väldigt typiskt. Då tyckte jag att de var läskiga. Och då gick jag en omväg. Så att det påverkar ju hur man beter sig själv. Det här är ju då i sociologin, eller kriminalsociologin ska jag kanske säga. Någon slags teori eller förklaringsmodell som man kallar just för broken windows. Nämligen att oordning i den fysiska miljön signalerar fara eller ett hot mot oss. Och det här har ju också präglat de trygghetsmätningar som man gör i Sverige. Jag vet inte hur orienterade ni är. Men det finns i de här mätningarna som ni ska få se alldeles snart olika mått på just det vi kallar då den lokala problemnivån. En annan sak som man då lyfter fram som en bakomliggande då, eller förklaringsfaktor. Och det här har lite grann med det du pratade om tillit. Jag tänkte på det när jag lyssnade på dig. Det är då att områden varierar, om vi tar en stad, så varierar ju då områden
när det gäller nivån av det vi kallar kollektiv styrka eller kollektiv förmåga, nämligen de boendes förmåga att skapa gemensamma mål och att upprätthålla de här målen. Så att det är någon slags, ska vi säga, sätt då att organisera och integrera de boende i ett område. Och en del av frågorna som man använder för att mäta det här, det har ju en del med tillit att göra mellan boende. Så att det är ju inte helt skilda fenomen. Men precis, det handlar om, känner du att du kan lita på de andra som bor i det här området? Mm. Tror du att dina grannar skulle ingripa i olika typer av situationer och så? Så det handlar ju om, ja, men vilket förtroende man har för de andra som bor i området. Precis, så kan du låta dina grannar gå in och vattna dina blommor om du är bortrest och sådana saker. I alla fall hade vi det tidigare. Och det här är ju då formulerat av en amerikansk sociolog som heter Robert Sampson. Han har gjort väldigt mycket forskning just på områdesnivå. Och han har ju också visat att variationer i kollektiv styrka, det hänger inte bara ihop med brottslighet, utan det hänger ihop med olika typer av fenomen. Till exempel hälsonivån i olika områden eller mellan områden då i en stad. Och det finns också alltså ett starkt, relativt starkt samband med just upplevelsen av otrygghet eller trygghet i stadsmiljön. Eller platser och lokalområden. Så, vill du tillägga något? Mm. Nej. Så, om vi ska sammanfatta hur man liksom beskriver resultaten, hur man kan sortera eller ordna resultaten i någon slags ganska väldigt enkel teoretisk modell, skulle jag vilja säga. Eller hur saker hänger ihop. Så kan vi då, om vi har då, vi säger att problemnivån eller nivån av olika ordningsstörningar är en viktig faktor, alltså hur vi upplever vår fysiska miljö. Den påverkar då hur utsattheten för brott, den påverkar trygghetsupplevelsen, men också att om vi har tidigare erfarenheter av brottslighet, alltså att vi har tidigare varit utsatta för brott, så påverkar det vår trygghetsupplevelse. Och det gäller ju framförallt om man har varit utsatt för brott mot person, alltså olika typer av våldsbrott, i mycket högre utsträckning då än om man har blivit av med sin cykel, till exempel. Och som en bakomliggande faktor så har vi just då graden eller nivån av den kollektiva styrkan, som också då påverkar hur den fysiska miljön eller miljön i staden ter sig. Så det här är en väldigt enkel modell, och det här är en väldigt gammal modell. Den kommer just, utvecklades just under det här då, gyllene 90-talet. Och sen har det inte hänt så mycket mer, tycker jag. Inte så jättemycket, av någon anledning. Så det känns lite så här, på 90-talet, då stod jag så här väldigt ofta och pratade om trygghetsmått, om brottslighet och så vidare, i kommuner, inom polisen. Och nu står man här igen och pratar ungefär om samma saker. Det är intressant att det är så. Nu är det nya människor som sitter där, och hon är också ny. Ja, men precis. Och jag kommer ofta, när jag har varit ute och gjort såna här saker, så kommer jag ofta tillbaka till Marie och så säger jag så här, åh, jag var ute och då hände det här och det här. Och det finns sånt otroligt behov ute i, när man träffar poliser och kommunanställda och personer som jobbar med brottsförebyggande arbete. Och Marie bara, ja, jag vet. Så här var det på 90-talet också. Allt du säger har jag också sagt. Så det, men det kanske är något positivt med att det går i cykler den här. Okej, nu skulle ni presentera er trygghetsmätning idag, hörde vi, i Kalmar klockan 3. Polisen alltså. Ja, polisen. Och då kan jag ju säga att polisens trygghetsmätning i Sverige idag, den har ju då sitt ursprung i de här trygghetsmätningarna från 90-talet som vi tog fram när vi jobbade med, alltså inom polisen, med forskning. Det är liksom en liten miniversion av dem. Och det här är bara bara för att... apropå det jag sa nyss då, ni som har sett den här trygghetsmätningen, ni känner säkert igen det här, att man mäter problemnivå, man frågar dem, hur upplever du att bla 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 bla, var och en av de här indikatorerna är ett litet problem eller ett stort problem eller inget problem ungefär i ditt bostadsområde. Och det är både yttre miljö och det är lite av inre miljö. Och tanken med det här ursprungligen, det var ju inte egentligen att få ett mått på nedskräpning och skadegörelse, utan det var ju att väga ihop
det här till en indikator på hur man upplevde just problemnivån i området. Sen har man nog använt det här lite annorlunda över tid. Det finns ju en egenskap till här, eller en variabel till som har tillkommit, och det är då att man ser trafiken som ett stort problem som skapar otrygghet, och det kan det ju göra givetvis. Och det intressanta är, tycker jag i alla fall, att det fanns inte med ursprungligen, utan vi hade ett öppet svarsalternativ, och då fick man skriva, är det något annat ni ser som problem? Där kom trafiken, och då var det ju ofta buskörning med mopeder, man parkerar på trottoaren etc. etc. Och sen blev det en del av det här, det blev liksom institutionaliserat i någon mening. Och det skiljer sig ju väldigt mycket från den här typen av mått. Det andra är då, hur mäter vi trygghet? Det här är ju inte alldeles enkelt. Och det är framförallt inte alldeles enkelt om man mäter det på olika sätt i olika undersökningar. Eftersom svaren kan bli väldigt annorlunda. Så här mäter vi trygghet. Tre komponenter eller tre aspekter av trygghet. Där det första är då någon slags riskbedömning. Alltså hur mycket oroar man sig att utsättas för brott i det egna bostadsområdet. Det är ju hela poängen att mäta det lokala. Det andra, det är ju då rädslan. Alltså det jag upplever, det kallar vi för konkret otrygghet. Alltså att man är rädd för mörker, för något som är okänt och för de här farliga personerna som rör sig. Och det tredje, det är ju egentligen det allvarligaste, att otryggheten då inkräktar på vardagslivet. Alltså att man avstår från att göra olika vardagsaktiviteter. Som att gå på bio, om man nu gör det fortfarande, men åka buss och ut och promenera och så vidare. Därför att man är rädd. Det är ganska allvarligt om det går så långt. Så det här är tre olika mått och tre olika aspekter av otrygghet eller rädsla och konsekvenser av, som vi mäter i de här studierna. Sen finns det varianter, jag ska inte gå in på dem, men det finns varianter på de här frågorna som används då, till exempel i Statistiska centralbyråns ULF-undersökningar då, eller undersökningar av levnadsförhållanden, i Brås NTU-undersökningar, alltså Nationella trygghetsundersökningen, och i en del andra studier. Ja, det finns ofta med i folkhälsoenkäten nu för tiden och så brukar finnas någon fråga på den här karaktären. Mm. Och det som också då varierar ofta, det är ju hur man, alltså svarsalternativen, och det är då det börjar bli problem, att man svarar olika saker och sen hanterar man det ändå som att alla mäter likadant. Mm. Och Anna-Karin kan ge några exempel på det här kanske? Det här är en bild där vi tittar på Malmö 2015. Och då ett år som både polisen, Brottsförebyggande rådet och vi gjorde en varsin trygghetsmätning. Och man ser att trygghetsnivåerna varierar ganska mycket beroende på vilken undersökning det är. Polisens mätning så ligger en bit över 30%. NTU ligger en bit under 30%. Och hos oss ligger vi en bit under 20%. I frågan hur många som känner sig otrygga när de går ut sent på kvällen i sitt bostadsområde. Och det kan vara så att man svarar olika beroende på vem avsändaren är, absolut. Men som ni ser också så varierar ju svarsalternativen. Så bland våra som inte har svarat att de är otrygga, men svarat att de inte går ut ensamma sent på kvällen, så döljer sig mycket möjligt en hel del folk som har sagt att jag går inte ut. Och skälet till att jag inte går ut är att jag är otrygg. Och vi sållar inte ut dem, till skillnad från NTU. De får ju med sina... De som säger att de inte går ut på grund av att de är otrygga får de in i sina siffror. Och polisen har ju inget sånt alternativ överhuvudtaget för att man inte går ut. Utan då får man svara att man vet inte. Så man undrar ju, de som inte går ut, svarar de att de är trygga eller otrygga? Eller svarar de att de inte vet? Så det här kan ju vara en förklaring till att olika mätningar kan ju ge ganska olika resultat. Och här har man ändå ställt, tittar man ändå på samma fråga, nästan i princip exakt samma fråga. Sen kan det också vara så att i en annan undersökning har man frågat hur ofta oroar du dig för att bli överfallen eller misshandlad eller få din cykel stulen eller vad det kan vara. Så det kan ju ge väldigt olika resultat. Mm. Mm. Och detsamma gäller ju också när man frågar om man har utsatts för brott. Jag har ett jättebra eller jättedåligt exempel på ett gammalt exempel, men det var då faktiskt polisen. Det var inget ont om polisen, men det var inom polisen så skulle man då testa och göra. Det var den allra första pilotundersökningen man gjorde för att mäta i verksamheten
i en mindre stad, en bit, rätt långt härifrån. Det var inte i Malmö utan längre upp. Och då tog de då, tror jag, 22 av våra frågor från den stora enkäten. Och så mätte de år ett. Och så hade de en serie. En fråga var då om man hade utsatts för misshandel så pass grovt så att det orsakade synliga märken eller skador. Och det visste man ganska väl att det blev alltid ungefär 1,5% som svarade ja. Sen året efter så mäter man om och då blev det då en väldig aktivitet för det visade sig att våldsbrotten hade ökat katastrofalt i Nyköping. Det var så länge sedan så det gör ingenting. Men då visade det sig att då hade man ändrat formuleringen av frågan. Så då hade man tagit bort det här med synliga märken utan det var bara orsaka skada. Och då blev det ju betydligt fler som svarade ja. Jag tror att våldsbrottsligheten ökade då från 1,5 till 12% eller något sånt där på ett år. Och det gör den ju inte. Jag menar, det är ju nästan orimligt. Men det här är ju mer metodologiska frågor, men de är viktiga. Om man ska göra jämförelser eller mäta effekter av verksamhet och strategier och så vidare då. Så, lite tillägg. Så, då är frågan, hur ser det ut nu då? Och nu överlämnar jag till experten. Jag tänkte att Maria pratade ganska mycket om de teoretiska resonemangen bakom trygghet och otrygghet och sambandet med brottslighet och utsatthet. Jag tänkte att jag skulle ge lite mer empiriska exempel på det här. Och en fråga som har varit väldigt... just det med trygghet och otrygghet, det är alltid aktuellt, men det var förallt för kanske det är nästan 2 år sedan nu, då började man prata väldigt mycket om det här med att för då hade otryggheten helt plötsligt ökat väldigt mycket, visade flera trygghetsmätningar. Och att man pratade om att det fanns en trygghetskris. Framförallt var det kvinnornas otrygghet som hade ökat. Och det hände ju där mellan 2015 och 2016. Det här är siffror, det här är bilder från NTU 2017. Och där ser man ju att efter att man började med mätningarna 2006 så sjönk otryggheten första året där. Sen har det legat väldigt konstant under många år. Vi vande oss vid att det låg mellan typ 25% för kvinnor och 7-8% bland männen. Och sen så hände någonting mellan 2015 och 2016. Och det gick helt plötsligt upp till ungefär de nivåerna det låg på när vi började mätningarna 2006. Och det drog igång väldigt mycket diskussioner om vad det är som har hänt, varför det är så här. Vi har en, ja, som sagt, folk tror att det fanns en trygghetskris i Sverige. Men så här, och det är som, den här bilden visar också väldigt tydligt att kvinnor rapporterar ju mycket i högre utsträckning än vad män gör, att de är otrygga. Och det här är, vi pratar om det med att olika mått kan ge, man får olika svar beroende på hur man ställer frågor eller vad man frågar efter. Men i princip nästan alla olika typer, dimensioner av otrygghet eller oro man mäter så faller kvinnors oro och otrygghet, de har en högre nivå helt enkelt. Exakt vad det beror på är, finns det många olika teorier om som vi tar gå in på nu, men det vi ser tydligt här är att kvinnornas otrygghet drar ju upp de här siffrorna ganska rejält. Och vi har ju ett problem här att någonting i samhället gör att kvinnor är väldigt mycket mer otrygga än män. Fast variationen är ju ganska små, eller skillnaden ändå. Övertydliga. Ja. Mellan utvecklingen. Ja. Men så, ja. Så vi ser, jag tror att nya NTU presenteras på måndag. Om jag inte har hört fel. Så får vi se hur det ser ut då. Men om man då tittar på utsatthet över tid så ser vi att under den här perioden så har det inte hänt jättemycket när det gäller egendomsbrotten. Det ligger ganska stabilt. Cykelstölden har ökat lite på slutet. Även stöld ur fordon, men inte alls på samma nivå som då när de började mäta. Så här verkar det inte hänt så mycket. Det här är sannolikt inte någonting med vår trygghetsupplevelse att göra. Om vi däremot tittar på personbrott eller brott mot enskild person så ser vi att där finns en hel del av de brotten som har ökat under senaste tiden. Och det är framförallt hot, trakasserier, sexualbrott. Misshandel har också gått upp lite precis där på slutet. Så någonting verkar ju hänt lite med utsattheten. Men det här vet man ju inte heller om, för det är också ganska låga nivåer. Så att det är svårt att säga vad som egentligen händer. Men så här ser det ut på ett nationellt plan över tid i alla fall. Och sen så insåg jag nu när vi tidigare att jag missade, det finns också det finns en bild från också NTU 2017 som visar på hur man förändringar i hur man ser på hur oroad man är över brottsligheten i samhället. Och den har också ökat under de senaste åren och tillbaka ungefär som det var 2006. Däremot så kring 80% av de som svarar på enkäten
upplever att antalet brott har ökat de senaste 3 åren i Sverige. Och den nivån är ju väldigt stabil över tid. Man tror generellt sett att brottsligheten ökar. Oavsett, fast man då varje gång det här presenteras så presenteras den siffran med att befolkningen tror att brottsligheten ökar. Och sen så säger man att, ja men titta, anmälningsstatistiken visar inte det. Den självrapporterade brottsligheten visar inte riktigt det. Men permanent så verkar vi ha en känsla av att vi tror att det ökar och ökar och ökar. Och det beror på är ju lite svårt att säga. Marie sa ju också någonting om det här med otrygghet och utsatthet i socialt utsatta områden. Det är också något som Brå tittar lite närmare på och publicerade i år. Och det man kan se är att utsatthet för brott är högre bland boenden i socialt utsatta områden jämfört med boende i andra urbana områden. Och otryggheten är också högre bland de som bor i områdena. Och det är framförallt bland kvinnorna. Det är vissa områden där drygt 50% av kvinnorna säger att de känner sig otrygga för de är ute sent på kvällen. Och det är ju väldigt hög nivå. Men däremot så ser utvecklingen i de här områdena väldigt lik som den är i resten av de andra urbana områdena över tid. Men det är lite större variationer utsatthet för personbrott, men generellt sett är det väldigt lika. Men så här ser det ut på ett nationellt plan. Jag tänkte gå vidare och titta lite på Malmö, för det är där vi jobbar. Och det är där vi har jobbat med trygghetsundersökningar. Det här resultaten kommer från den stora befolkningsundersökning som vi har jobbat med, en kvantitativ studie. Men vi har också jobbat med mer områdespecifika undersökningar och kvalitativa undersökningar. Men här fokuserar jag på den stora undersökningen. Och den här finns ju också i en serie, så tycker jag är intressant. Vi har, det är ju i princip nu en longitudinell studie. Vi har mått i princip identisk mätning 98, 2012, 2015 och så görs det nu 2018. Precis. Vilket också är en fördel. Eftersom det innebär att vi kan studera utvecklingen över tid i Malmö och på relativt små områden. Och de resultat jag kommer presentera nu är från 2015, som är det senaste vi gjorde. Och vi har drygt 3000 respondenter mellan 18 och 85 år. Och vi har då flera olika typer av frågor kring otrygghet och oro och utsatts för brott. För personerna har avstått från aktiviteter, för det finns personer man är rädd för och så. Vi har velat ha liksom en så bred bild som möjligt och fånga in så många olika dimensioner som möjligt. Vi frågar om utsatthet för olika typer av brott och vilken utsträckning man upplever ordningsstörningar. Hur man upplever den kollektiva styrkan här i bostadsområdet just för att kunna titta på de här förklaringsvariablerna och faktorerna vi teoretiskt sett antar påverkar den upplevda tryggheten. Och sen finns det också några frågor kring förtroende för myndigheter. Oj, det var mycket. bara så, grunddata. En majoritet av Malmöborna känner sig trygga. Och det ligger ungefär i linje med som i nationella trygghetsundersökningen. De flesta personer i de mätningar som gjorts så här långt i alla fall säger att de känns trygga i sitt bostadsområde. Också i linje med de flesta andra mätningarna så är männen mer trygga än vad kvinnorna är. Personer som är födda i Sverige är mer trygga än de som är födda i andra länder. Och det här finns sannolikt en nära koppling till var man bor. Men det ligger också i linje med det som Brå tittar på i de utsatta områdena. Och sen så de som är mest trygga är de som är mellan 33 och 48 år. Och högst andel otrygga finns bland respondenterna i åldersgruppen 18-32 år. Så det är inte alls de äldsta som är mest otrygga. Sen är vi också väl en hel del äldre som säger att de inte går ut sent på kvällen. Så det är klart att vi kan få en del av de otrygga äldre kanske hamnar i den gruppen. Men om man går tillbaka och tittar på NTU där man kan bryta ut de som inte går ut på grund av otrygghet från de som inte går ut på grund av andra anledningar. Då ser man ändå att, framförallt när man tittar, männen är ganska konstanta över åldrarna, deras nivå av otrygghet. Men kvinnorna däremot, så är fortfarande de yngsta kvinnorna och de äldsta kvinnorna är de som är mest otrygga. Så det finns liksom inget linjärt samband mellan ålder och trygghetsupplevelse. Så det är något av en, ja, i alla fall i relation till vissa typer av frågor, en myt att äldre skulle vara mer otrygga än vad yngre är. Ja, om vi då tittar på oro. Det första handlade om att man känner sig otrygg när man är ute sent på kvällen i sitt bostadsområde. Om vi istället går över till på oro att utsättas för brott. Så är det som de allra flesta oroar sig för är att cykeln ska bli stulen. Och det kanske inte är någonting som påverkar mitt välbefinnande. Ja, det är klart det kan påverka mitt välbefinnande för det blir väldigt mycket jobbigare för jag ska ta mig någonstans och min cykel inte står där och jag måste ringa försäkringsbolaget. Och så. Men det kanske inte påverkar min livskvalitet jättemycket. Men
Så det är det man mest oroar sig för. Sen så är det bilen ska bli stulen eller inbrott i bostaden. Inte så många som oroar sig för att för våld eller hot. Som jag sa tidigare så oroar sig kvinnorna mer än vad männen gör. Och det finns även skillnader mellan beroende på födelsland och ålder. Typ av utsatthet då. Så är ungefär 10% som säger att de har utsatts för någon form av personbrott, hot eller våldsbrott. Föregående år, dubbelt så många ungefär, säger att de har utsatts för egendomsbrott. När det gäller personbrott så är det ingen skillnad mellan kvinnor och män. Däremot verkar männen utsättas för egendomsbrott i lite högre utsträckning än kvinnorna är. Yngre respondenter utsätts i högre utsträckning och personer födda i landet Sverige. Om vi då går över och tittar på hur sambandet mellan brott och otrygghet eller utsatthet och otrygghet beroende på vad vi ska få mått här, typ på områdesnivå, så finns det stora variationer mellan olika områden. Och det här är en karta som visar Malmö. De röda områdena, där är högre nivåer av otrygghet. Och de gröna, där är det lägst. Och det här är väl väldigt förväntat. Det är framförallt innerstadsområdena, där nivån där otryggheten är högre. Och de områden som brukar kallas för utsatta områden. De gröna områdena är villaområden och också områden som nästan kan kallas någon form av... Malmö kommun har ju även vissa områden som i princip är bara åker. Mm. Men det måste ändå vara tillräckligt mycket folk som bor där för att du ska få vara med. De vita områdena är exkluderade för där bor det nästan i princip ingen. Självklart finns det också stora variationer utsatthet för brott mellan olika områden. Men nivån av utsatthet är relativt låga. Så det är svårt att bryta ner dem liksom, på delområdesnivå för det blir så få individer i varje område som har varit utsatta för brott. Och här för att illustrera det samband som Marie pratade om tidigare mellan otrygghet och upplevd problemnivå så ser man här ganska tydligt att de områden som har en hög nivå av upplevd problemnivå eller ordningsstörningar där är också fler som är otrygga. Det här är på områdesnivå. Så områden där många där respondenter upplever att det är en hög nivå av ordningsstörningar där är också fler som säger att de är otrygga. Så den här bilden bekräftar ganska väl de teoretiska antagandena. Och också får vi gå vidare till nästa bild. Så det här är då med kollektiv styrka. De områden som har en hög nivå kollektiv styrka är längst bort här. Och då ser vi också ganska tydligt att otryggheten är lägre eller oron för brott är mycket, mycket lägre i de områdena som har en hög nivå av kollektiv styrka än i de områden där den kollektiva styrkan brister. Så även här på områdesnivå så finns det ganska tydligt samband med de här variablerna. Det är ganska starkt samband. Ja, det är ett mycket starkt samband. Om vi bryter ner och tittar på individnivå istället för områdesnivå så kan vi också se att om vi tittar på de som utsatts för egendomsbrott förra året så är det något fler där som är otrygga. Det är ungefär dubbelt så många som är otrygga jämfört med de som inte har utsatts för egendomsbrott. Men skillnaden är inte så stora. Om vi däremot går över och tittar på personbrott så ser vi att det verkar påverka trygghetsupplevelsen väldigt mycket mer än vad egendomsbrotten gör. Ja. Och om vi då ska titta på de här i samma modell, eller man ska säga, att se hur de här förhåller sig till varandra. Det är också de att ta hänsyn till det här med ordningsstörningar, se hur nu ska vi se, jag ska förklara på ett bra sätt. Men om vi tittar på till exempel otrygghet i bostadsområdet så kan vi se att de som varit utsatta för någon form av personbrott de är fortfarande mer, de är mer otrygga än de som inte har utsatts för personbrott oavsett vilken typ av område de bor i. Så att, oberoende av hur ditt område, bostadsområde ser ut, nivån och ordningsstörningar där så är du fortfarande mer otrygg ifall du har utsatts för personbrott. Däremot så försvinner sambandet mellan utsatthet för egendomsbrott och otrygghet i bostadsområdet helt när du tar hänsyn till vilken typ av område du bor i. Däremot så kvarstår det här sambandet mellan utsatthet för egendomsbrott och oro för att utsättas för brott. Även när man tar hänsyn till ordningsstörningar. Och det beror sannolikt på för att i det här mer övergripande måttet oro för att utsättas för brott så finns det ju oro för att utsättas för egendomsbrott. Ja, just det.
Och sen hade du något mer. Ja, sen bara avslutningsvis lite kort. Så oftast när vi pratar om trygghet och otrygghet så pratar vi om vuxnas upplevelser. De flesta trygghetsmätningar bygger på hur upplever vuxna sin trygghet. Vilka områden tycker de är trygga och otrygga? Vilka fenomen upplever de som ordningsstörningar? Hur påverkar det dem? Så vi vet ganska lite egentligen om barn och ungdomars trygghetsupplevelser. Men jag tog bara fram några siffror lite snabbt här från ett projekt som vi har också på institutionen. Där vi har följt drygt 500 ungdomar följda 1995. Så vi har följt då sedan 2007 fram till nu, så drygt under 10 år. Vi har 4 eller 5 datainsamlingstillfällen, tror jag. Du kan trycka. Ja. Vi har gjort ett nedslag i materialet där att titta på otrygghet och utsatthet. För att se ifall de samband vi ser hos vuxna, ifall de ser likadan ut bland de här barnen. Och det här tittade jag när de var 16-17 år ungefär. De gick första året på gymnasiet. Och det vi ser här är att nästan alla, 80% säger att de känner sig trygga om de är ute sent på kvällen i sitt bostadsområde. Och den här siffran ser ungefär likadan ut om jag tittar på dem när de är lite yngre och lite äldre. Det ligger också i linje med andra studier där man har frågat ungdomar om sin trygghetsupplevelse. Det som skiljer dem väldigt mycket från de vuxna är att utsattheten för våldsbrott är mycket högre i den här gruppen än vad det är bland vuxna. För där var det ungefär 10% som säger att de utsatts för någon form av personbrott. Men där här är 20% av ungdomarna som har utsatts för våld under det senaste året. Det är ganska många. Men det är också så som man vet, om man tittar på Brås skolundersökning till exempel, så ser man att utsattheten för våld är mycket, mycket högre bland barn och ungdomar än vad den är bland de vuxna. Och det är inte så konstigt, för Nej. Det är de som är ute. Precis. Mm. Och här ser vi faktiskt nästan exakt samma mönster som vi ser bland de vuxna. Att de som utsatts för våld, det påverkar deras trygghetsupplevelse ganska mycket. Även att det är hänsyn till vilken typ av område de bor i och då får man utsatts för stöld. Men stöld påverkar, om man utsatts för stöld så påverkar det inte det trygghetsupplevelsen barn och ungdomar. Så då kan man ju säga att det bekräftar ju den här gamla tanken från 90-talet då, eller de här gamla modellerna, att det är just personer som är utsatta, har tidigare erfarenheter av våldsbrott som också är otryggare än andra, medan annan typ av utsatthet inte påverkar lika mycket. Det är klart att man kanske oroar sig att det ska hända igen, men ja, det är inte lika starkt. Så, då finns det också en diskussion apropå om hur hänger brottslighet och trygghet ihop, och hur ska man göra, vilket ska man välja för att påverka brottsligheten eller för att då öka tryggheten. Ökar man tryggheten om man minskar brottsligheten? Det är en vanlig fråga. Och en del säger ju ja, det gör man. Och då skulle jag nog svara att det gör man kanske till del i alla fall. Men inte helt, eftersom det är många andra faktorer som påverkar trygghet än som påverkar kriminalitet. Så man skulle kunna säga då att om man lyckas att förebygga brott så kan det också vara trygghetsskapande i vissa avseenden. Framförallt då med tanke på siffrorna om man förebygger våldsbrott. Och framförallt om man också förebygger att en person som har utsatts för våldsbrott inte gör det en gång till. Eftersom upprepningen då skapar otrygghet. Och det andra är ju då att åtgärder kan vara trygghetsskapande, men de måste inte vara brottsförebyggande. Det är två lite olika fenomen som till del då överlappar, men inte helt och hållet. Och det här tror jag man ska tänka på i både nationellt och lokalt arbete, att det inte är säkert att det ena ger effekt på det andra och så vidare. Däremot så ska man givet, om jag ska säga så här, om jag skulle var tvungen att välja brottsförebyggande eller trygghetsskapande, då skulle jag nog ändå välja brottsförebyggande, tror jag. Alltså prioritera det brottsförebyggande. Ja, det här har jag redan sagt nu, säger jag, som du, den här bilden har redan pratat om. Men, själv, alltså, även om man säger att brottslighet inte är den enda förklaringsfaktorn till otrygghet, så är det självklart så att att brottsnivå och grovhet av brott påverkar upplevelsen. Och i synnerhet hos vissa.
Också därför att alla människor är ju olika. Vissa upplever det som obehagligt och vissa struntar i det. Det är lite vanans makt också. I vissa fall är det fullständigt naturligt, för det hänger ihop med min livsstil. Hos andra är det något som överhuvudtaget inte finns i min vardag, och då blir man rädd. Ja, men precis, och det blir också effekterna av att utsatthet, beroende på vem du är som individ, så hanterar ju din utsatthet på olika sätt. Man kan ha olika typer av copingstrategier. Mm. Och att man hanterar det så att även om man lever samma typ av liv kan man hantera det på olika sätt, och det innebär att trygghetsupplevelsen påverkas mycket. Men som jag också sa inledningsvis, det finns lite för lite forskning på det här området om just tryggheten och kopplat till brottsligheten. Mm. Det var därför jag ändå tyckte att just de här tillitsresonemangen är rätt relevanta här. Och det fick mig också att tänka, eller en ganska vanlig tanke hos mig, att det här är ju forskningsområden eller frågor som inte bara kriminologin kan lösa, utan det behövs mycket mer av flervetenskapliga ansatser för att vi bidrar med olika saker. Och ja, det här avslutningsvis, varför är det viktigt? Varför skulle det vara viktigt att förstå mer av otrygghet, förutom som jag säger att det är obehagligt? Men självklart så påverkar det ju hur vi mår, apropå då, den psykiska hälsan. Jag menar, vissa påverkas inte alls, vissa påverkas väldigt kraftigt. Och det är obehagligt att vara rädd, förstås. Ett annat problem är då att man förknippar rädsla med vissa platser eller vissa bostadsområden. Man har ju också någon slags stigmatiserande effekt på vissa områden. Att dit kan man inte åka för det är livsfarligt, vilket det ju sällan är. Kanske för vissa, vid vissa tidpunkter eller vissa tider på dygnet. Och det tredje som jag nämnde inledningsvis också, det är ju då att är man rädd så agerar man ju därefter. Man låser in sig. Man undviker då att gå ut, undviker att träffa människor och så vidare. Och det här har man ju sett i en del studier, gäller kanske framförallt de äldre. Eftersom de äldre, om man råkar ut för någonting, ofta drabbas mycket hårdare. Man är ensam, en del är isolerade, man är skörare rent fysiskt, alltså kan drabbas väldigt hårt av att utsättas för brott. Men precis, och det, jag tog inte upp den här, men vi har ju med den frågan kring att man avstår från aktiviteter i de undersökningar vi gör. Och det som människor framförallt avstår från, det är att åka med kollektivtrafiken. Om man frågar, har du avstått från att göra någon aktivitet den senaste tiden, så är det inte många. Det är ganska få faktiskt som avstår från att göra aktiviteten på grund av att känna sig otrygga. Men det man avstår från är kollektivtrafiken, och det är ju ett stort problem. För man inte åker till exempel tåg eller buss för att man är rädd. Mm. Eller taxi om man är i Malmö. Ja. Det är inte heller roligt. Fast det är mest för att de kör som dåre. Om de gör det. Inga mer kommentarer. Nej, men sen har vi också att det skapar onda spiraler på områdesnivå. Jag menar, bor man i ett område med hög brottsnivå, hög otrygghetsnivå och har chansen, så flyttar man. Det är i alla fall inte helt orealistiskt. Kvar blir det ju då bara den grupp som inte har möjlighet att flytta. Och sen ökar man ju också då, eller polariserar områden, ökar segregation och så vidare. Och sen då något som jag tror du var inne på också, just det här med förtroende eller tillit. Jag menar, har man ett samhälle där man inte agerar mot otrygghet, så ökar ju risken att man då, eller man minskar förtroendet för rättsväsendet eller de organisationer som ska hantera den här problematiken. Jag menar, när det gäller kriminalitet så är ju då en vanlig tanke att man då låser in sig i sitt område, eller man skapar så kallade gated communities, vilket kanske inte är vad man önskar. Att man bygger barriärer ut mot omvärlden, det är inte riktigt det man vill av samhället. Nej, och det där får en intressant effekt, för då är man kanske väldigt trygg i sitt område man har byggt in sig själv i. Men däremot, så fort man kliver utanför det här området, så finns det väldigt hög otrygghet och säkerhet. Dessutom kan man ju säga att hela det här området med brottsprevention och trygghet, det är också ett område eller en grogrund för ganska mycket, jag ska säga, vinst,
drivande företag. Men det är ju mycket, mycket av det som görs, det är någon som tjänar pengar på det här. Det är också, det är ett annat problem. Men vi har kameror, men vi har också när det gäller kriminalitet olika typer av påverkansprogram. De är inte gratis, man ska betala för manualer och man ska betala för programverksamhet och så vidare. Så det är ett annat problem faktiskt. Precis. Som då naturligtvis riskerar att växa om inte, ska vi säga, samhället eller vi själva tar tag i de här problemen. Ja, men, och då tänker jag också, vi kommer tillbaka lite till det som du sa precis innan här lunchen här. Kan vi bygga tillit uppifrån? Och det är frågan, kan vi bygga trygghet uppifrån? Hur gör vi det? Är det möjligt? Så. Det var mycket siffror, men det var för att det är inte så enkelt. Det är ganska problematiskt. Så, tack! Ja, tack så mycket! Ja, tack så mycket, det var jättespännande. Jag bor ju också delvis i Malmö, mina hoods. Och jag reflekterar över en sak här när ni pratade att 7-8 år sedan så tutades det väldigt mycket när man körde bil i Malmö. Men nu, när jag är tillbaka där på helgerna, ibland på vardagarna också, så har jag märkt att det här tutandet har slutat faktiskt. Mm-hmm. Det är lite intressant. Det har hänt någonting i trafikbeteendet där. Mm-hmm. Jag tänker oftast det är kopplat till olika sportevenemang annars, tutandet. Ja. Man kan, ja, just det. Även om man inte känner till det så blir man snabbt varse om att nu har hänt någonting. Nu har något land vunnit någon fotbollsmatch. Men som jag sa till Anna-Karin häromdagen, det jag tycker är läskigast i Malmö, vet vad det är? Råttorna som springer när man går. Ja, men det är när man går, det här är på sjukhusområdet dessutom, när man går från sitt jobb till, om man åker antingen hämtar bil eller går till tåg, då springer råttorna i dagsljus. Det tycker till jag. Till sjukhusområdets försvar, men de har på med stora ombyggnationer just nu, de gräver väldigt mycket marken. Det tenderar att driva fram råttorna. Det är lika äckligt ändå. Vi ska se om det finns frågor från publiken, och i så fall hoppas jag att ni kan upprepa frågan så att den kommer med också i streamingen. Var det någon som där? Mm. Jo, vi kan bryta ner. Jag har inte de siffrorna i huvudet nu, men den frågan går att bryta ner. Vem har utsatt dig? Var blev du utsatt? Vad gjorde du? Polisanmälde du? Och så vidare. Vi upprepar frågan också. Oj, förlåt. Det var en fråga om att det var ganska många ungdomar som utsatts för våld under det senaste året. Och då var frågan ifall vi kan urskilja var har de utsatts. Är det i hemmet, är det i nära relation, var är det? Och som sagt, det går att göra det utifrån det här materialet, men jag hade inte gjort det här idag. Jag upprepar frågan. Ja, hur mycket skapar, jag vill säga så här, vi får ju, hur mycket skapar allt prat om att vi är otrygga, otrygghet? Det är så du menar. Alltså det tror jag påverkar en hel del, för man får faktiskt lära sig av media i första hand att man är otrygg. Och att brottsligheten i vissa fall är hög. Och mer allvarlig. Och allvarlig. Och framförallt då den grova brottsligheten. Mm. Så jag är rätt säker på att det påverkar till del. Framförallt om det är jag kan tänka mig om det är väldigt mycket av den typen av resonemang i nära anslutning till en trygghetsmätning, så kan det kanske tänkas att man är väldigt otrygg för att någon har sagt det. Är det fler frågor? Jag hörde förresten att Kalmars trygghetsmätning skulle komma, siffrorna skulle komma idag. Det blir spännande att se vad de säger. Då så får jag tacka er så mycket. Och ni kan sträcka på benen en liten stund här. Vi ska göra lite tekniska manövrar.